Kommer du vegan? Fokus! Nej, jag vill ta med.
Rudi, komm! Matze, Rock, Rock! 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 Terran, ner! Kom igen, kom igen, kom igen! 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 Det är bra mål att han är kvar på tog den där för att sätta. Bra Max. Eller han signalerar hela tiden. Nej, det nu då. Straffar någon på Bente. Ja. Det är ingen att gnälla så mycket på dem. Jag kommer inte ändå långt för det. Hej, släpp den! Ska de fortsätta söka? Ja, Miguel, tryck in den! Ja! Förstå han den, kom här! Hej, Rockion, den ska på! In med den! Kom igen, Nacke! Jakim, lyft, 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 lyft! Bort! Nacka! Valmark! Gå in med Erik! Men nu, nu! Okej, vi hoppar där då! Tjena, tjena! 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 Ja, jag kan köra. Kör då. Jag sticker. Vänta, vad gör du? Höger, höger, höger. Kim, Kim. Kim kommer in. Kan få kör. Det ringer. Boka möte. Hitta matte, hitta matte. Okej. Kim. Riktig chans han hade. Ja. Jag tror bara skulle rulla in och få ut som offside. Där ska det vara mål också. Vända, vända, vända. Ta ett höger back! Höger back! 3 minuter. Ja, Emma! Det är inte 25. Jag ska tillbaka.
Här är nästa, nästa, ta det, ta det! Nästa, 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 nästa! Var Axel blir mörd eller? Va? Var Axel blir mörd eller? Jag vet. Vänta. Han stod helt, helt ren. Det är inte han jag gör. Ligger perfekt när vi spelar. Är det någon här? Jobba där! Rygg! Till, ja! Vän igen! Offside på Inkas, det är en domar punkt där. Du har målen! Ja, vad riktigt bra. Jobba oss till ett mål nu. Ja, jag puttar ju
Fortsätt gå bara. Ja. Ja, jag var på väg att gå. Det kan du göra. Låt bara gå bara nu så noga. Kör igen. Jag ska kolla allt annat. Jag vill göra det. Ni kan vakna nu. Tack så mycket. Upp, Gulen, upp, upp, upp. Släpp på Rory, släpp på Rory. Fortsätt. Ja, Rory, Rory. Max Wester, Max. Ja, Jonte, Jonte. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Axel åker väl? Ja, fem gånger. Hej alla, Prokion, kom igen! Jag tycker André har nog skapat så mycket bättre sista inriktningen där. Vi får se. Visst, men André! Jobb, gubbe! Axel får känns inte på det. Det är inte vad jag har inte gjort någon gång. Jag har 74 eller 75. Så var gott innan. Kan man plugga imorgon? Kom igen Johan! Kom igen! Kom igen bort ut! Energi nu! Energi! In med löpningar! Mycket snabbt! Iväg!
Continua. Ja, ja, ja. Och maska nu då. Vad vill du? Ska vi in i mål? Ja! Frasake! Nära! Nu Sake! Ja! Bra! Ibland kan jag säga något smått. Jo, men han kan ju säga något smått. Ja, men han kan ju säga något smått. För mig, det är så god. Jamaica. Jag sätter på. Han köpte Colo-Colo också. Men den här fick jag till, för hon kommer hem. Vi har... Men jag har en annan, fast den är typ så här liten på mig. Men jag har det står Sanchez. Kom igen!
Fortsätt lyssna nu, kom igen, fortsätt! Är du bra, Viggan, du är trötta! Det borde bli fyra mål i den här matchen. Jo, det kommer. Herra! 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 Jag såg han.
till mig, kom igen! Hjälp han! Simon, Simon, Larsson! Max, Max, Max! Han ska vara kapten! Hej, Simon! Nära! Okej, ja, ja, ja! Barça, du är Real? Ja, Barça. Du är Jugoden, jag är Jugoden. Och jag är på Jugoden. Du är Jugoden, jag är på Jugoden. Kom igen! Men kolla, kolla! Kolla, kolla! Nej! Men kolla, kolla! Kolla, kolla! Kolla, kolla! Jag vet inte. Laune. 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 Det är inte ett fotbollslag. Nej, det är inte ett fotbollslag. Vara! Vart är Mona? Vart är Mona? Två gånger. Ja, jag tror det. Ja, det är bilden. Jag ska skriva det. Noga, proppen, noga nu, det finns tid! Kom igen! Ja, var så noga, du vet. Nej, jag är med, jag är med. Vad gör du, Lassela? Lassela, jag är med. Tara, Tara, Tara! Ja, det är bra, det är bra! Kom igen! Du har den, det är på engelska. Du är där. Yes, nej, alltså det finns inget annat som finns. Jordan, liksom. På engelska. Det är där. Vad ska vi säga? På engelska. Jordan. Yes. Men på svensk är det Jordan. Yes. Exakt, jag har rätt. Men, alltså, där, vi pratar ju svenska. Jordan, kom upp skorna.
Så jag säger Jordan country. Yes, det skriver faktiskt. Det ser ut som Palestina. Jag lärde det. Hej! Bra! Kommer! Han var i matchen. Han var 50. Ja, han var sämst. Han var en av de ena. Vill du kolla mina byxor? De blir så sömna. Jag har ju kärna mina byxor. 10 minuter kvar. Jag har ju Jag ska skriva. Du behöver ändå som, med boys! Ja, bra där, bra där! Hjälp, hjälp! Hej, här till vänster om det! Tack, bra, här! Här, här! Du tar upp! Precis, det var ju... Vänta! Det är bra, det är offside! Ta vara på rådet, skolet! Du får inte mer mål då. Tära! Jag sitter med mål. Bra, Det är bra.
Han går ut. Om de har en duktig skytt här. Han sa att det var jättebra. En gång så såg vi Sagan och så klockan var typ 10 han tränade den finns i backen. Så vi hittade Lili i skaffan. De där skålen har gjort sig. Om jag har mål, Lillis, då ska vi köra. Det är din tur idag nu, Lillis. Det är din tur idag, kolla. Det blir vanligt. Var med, kom igen! Vad ska du ha för mat? Över. Det var jättebra frispark, Sagge! Kom igen, Emil! Kom igen, bara! Gör de inte mål nu, för de är 5 minuter på sig. Starka! Starka! Hej, låt oss! Låt oss! Låt oss! Vänta, kör dem! Framåt! Yes! Yes! Häng in där! Kom igen! Kom igen! Skicka av honom bara! Helt
Ja, ja, absolut. Det blir det. Kapa honom. Jag har aldrig sett vad han är. Det är inte så nära att träffa bollen. Jag ringer på er framme. Det är rött jävla. Ja, jävla tur. Vad är det? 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 Vad är det?